som vi ser här så blir det en ganska kantig känsla på det, just den här färgläggningen. Det är för att färgen inte kommer riktigt in till. Och anledningen till det kan vara att det blir små restpixlar runt omkring när man har målat på det här viset och man har skannat in. Det kan man göra en liten enkel fix på. Det blir inte 100%, men det blir en mycket bättre resultat i alla fall. Man ska få en lite mjukare övergång på grejerna. Då kan man lägga en liten oskärpa på den. Antingen så kan man göra på det här viset som är det enklaste viset. Det är bara det jag visar här. Då går man upp på det lagret man har färglagt i. Det har jag här. Lager 1 har jag färglagt. Jag vill lägga en liten oskärpemask på detta. Då går jag upp på filter. Och så tar jag Gaussian Blur. Där. Och här ser ni nu då att jag gör områdena ganska oskarpa. Jag kan göra dem väldigt oskarpa. Men riktigt så mycket vill jag inte ha. Jag vill bara ha en liten oskärpa på det. Ungefär så här. 12 funkade bra på den här bilden. Det beror lite på hur stor bild man har. Den här är 566x800 pixlar, den här bilden. Så att jag behöver ha ganska lite oskärpa på den. Då blir det en mycket mjukare övergång på samtliga färgområden. Om man går tillbaka så kan vi se hur det såg ut innan. Där. Det blir ganska kantigt och hårt runt omkring. Och där har jag den här lilla oskärpan också.